Äntligen är det färdigslipat. Och det är dags att dammsuga upp allt slipdamm. Jag har en gammal rulle med mikrolitväv, alltså slät glasfiberväv. Jag ska se om jag inte kan använda den. I alla fall så ska den här användas i taket, i toaletten, den lilla toaletten, och på hälften av väggarna i toaletten. Ja, då är det på med limmet. Jag har idag också fått duschkaret med posten. Det som jag har beställt. Och jag hittade ett som hade nästan exakt de måtten jag ville ha. Det krävs lite injustering bara. Men det jag vill göra nu, det är att jag ska markera var jag kan sätta mikrolitväv. Och det blir härifrån och resten av vägen bort. Så det var väggen klädd. Så mycket som den ska kläs. Och väven räckte alltså till taket i hygienutrymmet. Och den räckte till väggarna i det lilla rummet. Alltså det var ju lite förargligt det här. Jag såg inte igår när jag satt väven att det fanns en struktur i den. Just på den här, det är sista delen på rullen. Så kan jag absolut inte ha det. Himla tur att jag hade ett par småbitar kvar. När taket är målat så ska jag måla väggarna i den mindre delen. Och det är de partier där jag satt väv. Nedre delarna kommer att täckas med bröstpanel. Jag har dammat av lite gammal utrustning. Färgtråg, elementpensel, lite rollrar. Och taket kommer då alltså målas vitt. Jag har köpt en vanlig enkel vit takfärg. Nu är hela taket målat en gång. Och om en timme så ska jag måla det en gång till. Till andra strykningen använder jag en bredare och grövre roller. Och det är för att jag vill få lite mer struktur i färgen. Och det täcker väldigt bra måste jag säga. Det blir riktigt fint efter 2 strykningar. Det är glanstal 3 i takfärgen. Och det är det i de flesta takfärger. Jag kan säga att väven i taket i hygiendelen sög otroligt mycket färg. Och det kommer att betyda att väven här ute också suger mycket färg. Jag visste att den skulle suga extra. Men att det var så pass, det hade jag faktiskt ingen aning om. Jag har köpt en väggfärg. Men innan jag kan måla den känner jag så får jag nog faktiskt ta och grunda den. Alltså väggen då med takfärg. För annars fall kommer inte väggfärgen att räcka. Efter takmålningen så kunde jag notera ett par små mister i spacklingen. Och jag har åtgärdat det och avser att måla om de partierna när spacklet är torrt. I övrigt så är det dags att börja lägga golvet. I normala fall så lägger man golvet sist när man är klar med all målning. Men då huset är ganska litet ju. Och jag känner att jag har lite tidsbrist. Så väljer jag att börja lägga golvet idag. Och göra klart målningen nästa vecka. Golvet är alltså ett klickgolv. Jag hade föredragit ett massivt furugolv men det har jag inte råd till. Så det blir då furuimitation istället. Jag har rengjort golvet ytterligare en gång. Sopat av ordentligt, skapat bort alla färgklickar som har gått att skapa bort.
Och jag ska alltså börja lägga lumppapper nu. Då har jag kommit till de sista skivorna som ska in längs väggen. Och jag har mätt och det skiljer bara 1 centimeter i bredd mellan den delen och den delen. Och det ser jag som ett gott resultat med tanke på att inga vinklar är räta i byggnaden. Då var golvet lagt. Och det blev bra. Jag är nöjd. Det enda var väl att jag fick en lite olycklig skarv där. De kom för nära varandra de där två. Men det kan jag absolut leva med. Jag har också lyckats säkerställa luftningen då från betonggolvet via fuktisolermattan, golvspånet, lumppappen och golvet. Och det känns bra. Och är det då någon som undrar angående golvlisterna och tänker, ja men de kommer ju att sluta tätt vid luftspalten, så kommer jag sätta då luftande golvlister. Golvet täckt. Innan jag kan börja grundmåla de väggar som ska grundmålas då, så måste jag naturligtvis först ta hand om bjälkarna. Jag har en bjälke där som ska fixas till med masonit och övriga de ska skrapas med rakblad. Sen ska de slipas till med sandpapper, tvättas med vatten och lite tvättmedel och sen ska de målas. Då är det dags för andra strykningen. Bjälkarna målade 2 strykningar. Vad jag mer kan göra, det är att börja titta lite grann på slaglistorna som ska in i den improviserade dörrkarmen. Vi har täckskivor som ska på i fönstret. Så jag har sågat till och hyvlat och slipat listor som ska bli slaglistor till dörren. Då får jag nog anse karmkonstruktionen färdig. Jag hittade den här i mina gömmor när jag letade efter en bit fur som jag skulle kunna hyvla ner till det lilla fönstrets fönstersmyg. Den här är ju oanvänd. Jag har köpt den någon gång för länge sedan och sen har den aldrig kommit till användning. Den kan jag faktiskt använda till fönstersmygens sidor. För den räcker inte till de längre delarna. Den vänstra kanten är väl
någorlunda acceptabel. Men den högra är alldeles för skev. Jag får helt enkelt flytta ut den där slaglistan som jag tätade för någon månad sedan. Ja, det blir ju lite trevligare än tidigare.